All right! Det går inte, man kan inte vara oberörd alltså. Nej, det finns det är skrämmande bra det här. Det är skrämmande bra, och det är skitbra. Du, berätta för mig, då ska jag presentera en kille som har gjort filmen Sökarna. Ska vi få en chans att prata med honom, och han ska berätta hur unga människor känner sig. Men innan vi avslutar det här, så vill jag tillsammans med alla andra här ge en stor varm applåd till The Candleman!